både på EU-plan, noget af det svenske også, er okay. Altså man har besluttet, at der skal være riskbedømning. Din minister har besluttet, at du får lov, Jordbrugsværket får lov til at fastsætte hvornår skal offentligheden få at vide, hvor der skal dyrkes. I får lov til at fastsætte udbyldning, og I siger, at offentligheden skal ikke have noget at vide, udbyldningen skal der ikke foregå. Og så sidder du og fortæller biavlerne, at det bliver lovligt at putte GMO i deres honning. Altså det er jo, sameksistens er jo at holde madskilt. Nu sidder du og fortæller biavlerne, at vi putter GMO i jeres honning, men urør endte, det kommer ikke nogen mærke på. Og om man er konventionel landbruger, siger du putter også 0,9% GMO i dit. Det virker som om, at I slet ikke arbejder med sameksistens eller adskillelse. Alltså åtskillnad till 0,00% hävdar jag igen och är omöjligt i praktiken. Så att alternativet är att totalt förbjuda GMO. Det skulle vara ett realistiskt alternativ. Alternativet er det, som politikerne vedtog i loven. Direktiv 2000, altså det direktiv, som du skal gennemføre. Der står ikke træskelværdi om, at man kan altså det er lovligt at forurene med 0,9. Der står tværtom, at om man er offer, om du dyrker mig, så der kommer en anden ind og forårsager forurening, der slipper du for straffen af mærkning, om du kan bevise, at det er uafsigtigt og teknisk uundgåeligt. Det er præcis det omvendte. Altså, du laver det, som om det er en forureningstilladelse. At Jordbrugsværket har ret til at forurene med 0,9% i alle folks honning eller afgrøder. Det har I ikke, fordi i loven står der, at det kun er teknisk uundgåeligt og uafsigtigt. För det första är det en förordning, inte direktiv. Vi har lige læst, nej, det er direktiv. Det er direktiv. Förordningen 1829 om livsmedelsfoder. Nej, det er 2018, det her fremgår. Det är intressant. Alltså, har ni framför... Ja. Men... Det var så många saker på en gång. Vi stoppar inte in något GMO i någons produkter. Och om det ska vara det här värdet på 0,9% har man ju bestämt då för att det ska vara möjligt att ha en märkning av GMO. Och den märkningen triggas inte förrän man kommer över 0,9%, såvida inte det var avsiktligt eller tekniskt undvikligt. Det innebär ju att den är seriös. Kan ju blanda in 0,7. Nej, gör man aktivt, då måste det märkas. Stefan, vi læste begge to sig. Jag sitter här och funderar, alltså ni är ju ändå, det känns lite grann som att man skjuter på budbäraren här. Det är ju ändå någon form av politiker som har beslutat. Hur ställer sig de politiska partierna i den här frågan? Nu känns det som att Jordbruksverket får ta hela smällen, men det är någon som har gett det direktiv. Det är nog bara Miljöpartiet som går lite med den här frågan. Ja, nej, det är naturligtvis en svår fråga, men GMO kan man säga det kanske ingen... Är det en stor fråga? Nej, det får man säga att det inte är. Alltså, det är klart att vissa politiker och någon från vissa partier utmärker sig att vara mer ifrågasättande än andra. Så är det ju, men någon stor politisk fråga är det. Och sen skjuta budbäraren, inte är det så att Jordbruksverket kan ju inte styra hela utvecklingen i världen av GMO, men samtidigt så är det ju egentligen vi som är de naturliga skjuta på. Vi är ändå regeringsföreträdare i de här frågorna, så det är vi som kan påverka. Så det... Ja, men ni påverkar ju politiker och jordbruksministrar och de där också, den information ni har. Så jag har en nyckelroll i det här. Och därför är er inställning så väldigt viktig. Och på något sätt så känns det ju som att ni har ju så här utbildningar och bakgrunder som ligger på den här intressesfären inom biokemiteknik och alltihopa det där. Så jag menar, ni är ju liksom halvt om halvt som är involverade i verksamheten. Nej, så är det. Nej, så är det. Jag menar, vi har ju absolut inget intresse i det. Jag tycker inte vi är lite upprörda med hur så det är. Ja, jag måste skjuta lite på, för jag har så besviken att prata med Bertilén. Ja, jag och många med mig jobbar med myndigheter för att vi har en övertygelse om att det är att vi är för att fungera i samhället måste man ha myndigheter och jobba för en myndighet för att man vill göra rätt och jobba för
att regler ska vara lika för alla. Så att vi har inget intresse i någonting, varken mot GMO eller för GMO. Och snarare är det så att skulle många bestämma så skulle det sitta sådana som är mot GMO möjligen. Men vi har ju olika utbildning och det är olika frågor som hanteras för man ska komma fram till beslut på GMO. Så att det är både molekylärbiologer, agronomer, hortonomer och ekologer. Så att vi är ju av olika bakgrund. Och även om jag skulle vara som jag är molekylärbiolog så inte är jag sån att jag tycker att jag vill att alla GMO ska godkännas. Absolut inte. Jag har ett miljöpatos och jag är medlem av Naturskyddsföreningen och jag tycker verkligen att bevara natur och arter är högprioriterat. Jag ser inte att GMO hotar det. Jag ser att annat hotar det. Intensifieringen i odlingen hotar biologisk mångfald. Införande av främmande arter som det inte finns någon vettig lagstiftning på, det hotar biologisk mångfald. Och kemikalier i samhället, det hotar biologisk mångfald. Men GMO är ett mycket litet hot i det här samhället mot biologisk mångfald. Ja, men du kan jo lige Rigsrevisionen lavede meget hård kritik mod Jordbrugsverkets håndtering af riskbedømninger og information til offentligheden for nogle år tilbage. Og der var det jo, så det er jo ikke sådan, at du kan sige, at jeg føler mig... Det måste jag få svara på. Ja, præcis. Det bør du svare på, for jeg synes, du bør fremlægge, at selv Rigsrevisionen har kritiseret jeres håndtering af det her felt. Riksrevisionens rapport måste jag säga var usel. Den hade ingen stringens. Det stod en sak i grundrapporten och en annan sak i slutsatserna. Så läser du rapporten i sin fullständighet så kommer du se det. Det som står i slutsatserna finns inte med i grundrapporten. Och det som står om biologisk mångfald, vi fick kritik i slutsatsen för att vi inte tog hänsyn till indirekta risker. Läser man grundrapporten så det resonemanget kretsar helt och hållet kring risker som Riksrevisionen tyckte vi skulle bedöma vid fältförsök som skulle kunna uppträda vid utsläppen på marknaden. Ja, och det är den typen av indirekta risker. Och det vore ett direkt tjänstefel om vi tog hänsyn till sådana risker. För det är ett senare ärende. Förvaltningslagstiftningen säger att man ska ta hänsyn till det som gäller i detta fallet och inte ett annat fall. Vilket det skulle vara för utsläppen på marknaden. Nej, vänta nu. Och sen så skärptes det. Vi fick se grundrapporten, vi fick inte se slutsatserna, vilket var ovanligt. Vi fick inget möte med dem, vilket var ovanligt. De släppte sin rapport med slutsatser. Sen släppte de ett pressmeddelande. Och där står det att Jordbruksverket inte bedömer indirekta risker med biologisk mångfald. Sök på rapporten, sökord biologisk mångfald. Står inte en enda gång i hela rapporten. Nej, men när kom den här rapporten? 2006 i december. Hvad år var det? 2006. Ja, 2006, ja. Rigsrevisionen, som står ved deres kritik, der kom en ny rapport i dette året, hvor de tager netop konklusionerne op fra den tidligere og siger, det her var vores kritikpunkter mod Jordbrugsverket. Det er en rapport fra i år 2010, hvor de sammenfatter den samme kritik og kigger lidt på, hvad har I gjort for at forbedre jer. Men det er voldsom kritik fra en Rigsrevision, som jeg tror ikke, man som statsmyndighed bare kan sige, shit da. Ja, men du frågar om det, nu fick du svar. Nu fick du verkligen stanna Jo, men Rigsrevisionen holder fast i deres kritik også her i 2010, som jeg forstår. Er det ikke rigtigt? Så de hade kritik om... Får jag avbryta er? Ja. Det är väl inte så många som har läst den rapporten. Men det var alltså en revision av Jordbruksverkets GMO-verksamhet och uppfattningen på Jordbruksverket är i viss mån att den inte är riktigt konsekvent i sin beskrivning. Men vi fick kritik, det är mycket riktigt. Men kan man säga också att Statskontoret då, som är ett av regeringens andra utredningsorgan, har gjort en uppföljande rapport. Jag vet inte om du ännu nämnde det. Ja, det er også Rigsrevisionen. Nej, okej. Men Statskontoret har gjort en utredning, en uppföljning på den här rapporten. Och den här kom i januari i år, om ni säger. Det var ett årsskifte i alla fall. Ja. I år, ja. Så det bör man läsa också. Det ser man annat att de konstaterar att mycket har gjorts sedan Riksrevisionens rapport. Så oavsett hur det var med att den stämde inte, och så konstaterar man det att mycket har blivit bättre. Så man bör läsa den också om man gör Statskontoret. Det er den samme rapport, jeg taler om. Det er rigtigt, de siger, der har været et fremskridt, men det er ikke en... Nu har jag en fråga på slutet. Igår riktade jag den till Jan. Idag tänkte jag rikta den till Staffan.
Om du kommer ner i vattnet. Ja, det var, kan vi ta någon annan? Om jag har förstått det rätt så